Här har vi alltså den tilltänkta flyktbilen från Norrmalmstorg 1973. Den här bilen stod utanför banken i 6 dagar. Men det blev aldrig någon flyktbil, de fick åka polisbil därifrån. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget? Fantastiskt fint. Vädret är kanon och vi håller på att skruva Mustang här. Vi är på Emmaboda flygbana faktiskt. Vi har en verkstad här som vi just nu håller på att skruva ihop en Ford Mustang. Men vem är du och vad har du för roll i det här? Jag heter Magnus och jobbar med en tidning som heter Bilsport Classic. Och det är tidningen som köpt in den här bilen och låtit den renovera. Vi har inte renoverat själva utan det är många aktörer inblandade. Motorrenoverare, automatlåderenoverare, plåtslagare, plåtreparatörer och inte minst billackerare. Det här är faktiskt den tilltänkta flyktbilen från Norrmalmstorg-dramat 1973. Clark Olofsson, Jan Olsson ockuperade Kreditbanken på Norrmalmstorg. Hade gisslan och skulle ha pengar och en flyktbil fulltankad utanför banken. Så det var en polis som ägde den här bilen som tjänstgjorde den här under de här dagarna. Han hade precis köpt den här Ford Mustangen som var 2 år gammal då och vågade låna ut den. Parkerade bilen utanför banken men den kom ju aldrig till användning. De fick åka polisbil från banken, de här 2 herrarna. Jag kommer faktiskt till och med ihåg att jag var 7 år då, 1973, men veckotidningar och sen var det en Ford Mustang med AMP 083. Det satsade på näthinnan redan då, det där med Ford Mustang. Jag började i skolan då 7 år i augusti, 1:an, men jag har ingen minne av första skoldagen. Men däremot Norrmalmstorg-dramat, det kommer man ihåg. Och det blev en stor händelse över hela världen, det här med Stockholmssyndromet, benämningen kom ju till då. För det blir ju en relation mellan gisslan och bankrånarna där. Så det har skrivits en hel del. När bilen är färdig, vi ska ha på Bilsports bilmuseum med tanken här då efter, typ till vintern. Vi äger ju även Olof Palmes sista bil, en Saab 900 från 84. Svensk kriminalhistoria är det största som har hänt är ju Palmemordet 86 och Norrmalmstorg-dramat 73. Så vi ska göra en liten kriminalhistorisk hörna där på bilmuseet, är tanken. Efter det här dramats upplösning så såldes bilen iväg. Historien försvann faktiskt. Kommande ägare hade ingen aning om vad det var för provians eller historia bakom bilen. Vi köpte den här i oktober och då var den faktiskt väldigt dåligt skick. Den var nedkapad, det gjordes på 80-talet till dragracingbil. Breddade hjulhus, stöttbur, flippfront, väldigt ombyggd. Och det är tack vare Jokar då i Sölvesborg, hotrodfirman som är väldigt duktig på plåt. Återställt, både med nya delar och det följer med en del gamla originaldelar med som framskärmar och huvud och sånt här, stötfångare som vi kunde återanvända då. Vi tog med han Jonas på Jokar innan vi köpte den och han fick kolla över, går det att rädda den här bilen eller inte. Men han vågade ge sig in i det hela, så under hela vintern har han jobbat med den. Så vi fick plocka väck bakskärmarna för att kunna rädda hjulhusen, återställa dem och sen tillbaka igen. Bitar av golvet har fått bytas, även bagagerumsgolvet en bit som var förstört då. Vi har fått en väldigt buckla i taket någon gång i tiden. De har inte varit rädda om den här bilen, en hardtop från 1971 Mustang, det var ju en billig enkel bil och det var inget större värde. Så det var därför de förmodligen blev dragracingbil. Vi fick på lite grundfärg lagom till påsk så vi kunde ställa ut den på Elmia. Men då var det mycket jobb kvar. Efter Elmia så lämnade jag till en billackerare, Robin Fröjd, jätteduktig. Och han la den här originalfärgen då, Bright Blue Metallic, som bilen hade när den var ny. Men nu står vi här och slutmontering, vi har 4 veckor ungefär på oss. 23 augusti kommer bilen stå utanför Norrmalmstorg, där banken var, då Kreditbanken på den tiden. Nu är det en klädaffär eller en sushi-restaurang på det stället. Men vi faktiskt lyckats få polistillstånd och dispens från Stockholms stad att få parkera där. Mellan 11 och 16.00 så ska bilen stå exakt på det stället den gjorde 1973. Och det blir kul. Och då är cirkeln sluten kan man säga, att bilen är tillbaka på brottsplatsen. Första ägaren i Sverige faktiskt är rätt intressant, det var brasilianska ambassaden. Den kom till Sverige hösten 1970, en 71 års modell. De hade den under 2 år innan den här polisen köpte den. Jag har ju ringt alla gamla ägare, försökt spåra upp lite delar här och där. Navkapslarna var en rolig historia och det var en
Han satte på maggsfälgar 82. Så jag frågade om han hade fälgarna kvar. Nej, men navkapslarna ligger på min hylla i garaget. Så jag kan skicka ner dem till Karlskrona, till tidningen, sa han. Och när vi fick dem så var de precis i nyskick. Det var ju bara 11 år gammal bilen då när navkapslarna plockades bort. Antennen på bakluckan till exempel. Den satte polisen dit för att ha en störningssändare om det skulle bli en flyktbil. De skulle ha full tank, de här bankrånarna. Det fick de inte, utan det var tom tank, men bränslemätaren var uppbunden med ett gummiband, gjorde polisen. Så de hade inte kommit många meter med den här bilen. Och antennen fick vi tag i likadan. Hålet satt där, det har vi inte svetsat igen som tur är, utan den ska vara. Vi har även nytillverkat satt en dekal på bakstammen som man också ser på bilderna från 73. Det är Stockholms stads märke med Sankt Erik. Det är väldigt svårt att se. Vi har förstått, köpt bilder från SVT och olika fotografer innan vi fick fram hur det skulle se ut. Och det är alltså efterföljande. De här skyltarna kom 1972. Innan var det länsbokstäver. Men för att vi har kvar lite och visa var man kom ifrån så gjordes sådana här dekaler. Skåne hade Gripen och Stockholms stad och hade Sankt Erik. Det var för att man var ute och åkte så ska man visa var man kom ifrån. Så den ska också dit. Tyvärr var motorn, jag har försökt spåra, och den såldes till en kille som stoppade in i Ford Granada enligt ryktena då. Och jag höll på halva vintern och letade efter den här V8 Granada uppe i Umeå. Så vi köpte en annan motor, en likadan, och lät renovera då. Precis när den var färdigrenoverad, då hörde han av sig att det var jag som hade Granada, men nu sitter den i Willys Jeep, den här 302 V8 då. Så jag frågade om vi fick köpa hela Willys Jeepen då. Originalmotorn är alltid originalmotorn, men det ligger i framtiden det. Den är lite trimmad med den här. Bakaxeln dög heller inte, utan den åkte väck också på 80-talet. De satte dit en 9-tums kraftigare som sitter på här nu. Det hörde en annan kille av sig att det var jag som köpte bakaxeln. Den monterade jag på jag byggde en hot rod på 80-talet. Jaha, vad är hot roden idag, frågade jag. Nej, den tog jag med mig när jag flyttade till Kalifornien. Sen sålde jag den där innan jag flyttade hem till Sverige igen. Så bakaxeln är någonstans i USA. Men motorrenoveringen tog ju tid också, den har vi gjort exakt efter regelboken med rätt typ av tändkablar, rätt tändspol och luftrenare med alla dekaler och sånt där. Det har varit väldigt noga att göra exakt som det var när det var ny bilen. Eller motorrenoveringen, vi doppade till och med blocket i syra bad och i något dygn för att få rent alla vattenkanaler och rubbet. Även balanserat vevstakar, så den är grundligt genomgången. Och det måste man göra eftersom det är gammalt gjutgods, och det här måste man göra jättenoga. Vi hade även en donatorbil då, en reservdelsbil som vi har slaktat. Och det har man nytta av nu, för nu har vi dubbel uppsättning, listor och sånt där, så när vi ska använda de finaste prylarna då. Så den donatorbilen den kapades sönder med då, och så delar finns här. Nu har vi precis monterat lite bakljus, stötfångare. Vi börjar med innertaket här nu. För det ska monteras innan rutorna, så allting har sin egna gång här nu. Så vi har glasmästaren hos oss idag från Emmaboda. Innertaket har varit fram och tillbaka här. Och sen det är inte bara rutorna som ska dit, det är ju kromlister runt alltihopa där. Och de kan inte passa riktigt, så det får riktas och poleras. Dörrantag, dörrar, rutmekanism. Allting tar mycket längre tid än man tror. Instrumentbrädan såg jättefin ut. Ja, den lät vi renovera. Det var borrade hål för varvräknar och sånt där, så vi gjorde RD Autoline i Bodafors. Renoverade den i nyskick. Och det är original, det är rätt roligt med, för det sitter ett chassinummer nitat i det här instrumentpanelen, så det är kul att använda den gamla originalstommen då. Här är alltså den originalinredningen som åkte ut på 80-talet. När det byggdes om till dragracing, så det är bland det bäst bevarade på hela bilen är ju inredningen faktiskt. Jag har putsat till det lite och det försöker mjuka upp, för det här lädret är ju stenhårt, lätt för att det ska spricka. Jag har haft några månader på mig här nu, oljeinat med vinylglans. Jag ser att det är dags nu igen innan vi monterar. Även mattan har vi
återanvänt original golvmatta. Så det blir det enkla i det hela. När vi började plocka med den här bilen och beställde originalfaktura eller en sån här Marti-rapport kallas det. Där man får spessat på ett papper exakt hur den var utrustad från fabrik. Då var den faktiskt tillverkat väldigt tidigt, i juli 1970. De brukar dra igång produktionen vid augusti, brukar vara de kör igång en ny årsmodell. Chassinumret är så lågt som 286. Och när vi började skruva med bilen vi hittade massa konstigheter då. Så det känns som det var väldigt, väldigt tidigt, att de inte var riktigt igång med produktionen då. Att vi fick göra efterjusteringar. Bland annat in i dörrarna har vi hittat svetssömmar då, exakt likadana både höger och vänster. Kan vara en efterjusteringsgrej, att de rullat av från bandet och finjusterat. Eftersom det var en ny kaross 71 så tar det ändå längre tid innan man får igång en produktion, så sen går det utav bara farten sen. Det är ju tusentals bilar som ska sättas ihop. Men de första 500-600 bilarna är nog lite, och den tillhör den här bilen. Att det var lite strul med passform, olika fäster, man kom på bättre idéer. Däcken var väldigt svåra att få tag i, det var E7814 med svart, diagonaldäck med svart sida då, inga vita däcksidor någonting. Och det går knappt att få tag i, allt som nytillverkas är med vit sida. Jag hittade de här i England faktiskt, och nu sitter det svarta däcksidor, det är inte så snyggt men det hör bilen till och det står ju på de här originaldokumenten då. Även att det är mycket blå färg på den här bilen, väldigt mycket för att vara en Ford Mustang, för det var en billig bil, det ska vara billig tillverkning så det dimmade in. Den här blåa färgen, den här bright blue, det ska inte vara så mycket som det. Vi har hittat precis överallt, hela golvet invändigt, hela golvet under till. Det brukar mest vara grundfärg, annars vi har slösat blå färg, och vilken anledning det har vi spekulerat i. Kan vara att den har kommit väldigt tidigt på löpande bandet, så det tar bilder, får det gjort lite reklam, och då vill man ju ha en fin blå bil och inte med halvdant lackad och med grundfärg och så här. Så, det kan vara en anledning att det är mycket färg. Inbrottssäker? Ja, man vågar ju inte knappt. Nylackat och sen är det färg överallt. Men så man... Där har vi den. Nylackade bilar är inget kul. Här ser vi alltså tillbaka original hjulhus igen. Här var det typ oljefatsstorlek på de här hjulhusen. För att kunna byta det här så fick vi alltså ta bort hela yttre bakflyglarna. Ta bort, renovera och sen sätta tillbaka igen. Hur många timmar ligger det i den här bilen? Jag vågar inte gissa. Jag blev förvånad faktiskt att det nytillverkas så mycket till den här generationen 71-73. Annars man beställer delar i 65-66 eller upp till 1970 är jätteenkelt att bygga en Mustang. Visst, något klipps och lite sådär har varit stopp, men det har hänt mycket faktiskt. Så det är USA som styr och det har tydligen blivit populär den här generationen. Men vilket jobb ni har gjort. Det ska bli jättekul att följa den här resan till den blir klar. Vi får se vad som händer nästa gång du dyker upp här. Välkommen åter. Nej, vi håller på att försöka plocka i lite rutor och grejer i den här bilen. Letat reda på vedmekanism och sånt där. Det har inte suttit i sedan 80-talet någon gång och det ligger bara i kartonger och allting. Ja, det är väl 1,5 bil i delar som ligger där inne och hittar de grejerna som är bäst och sen rengör dem lite och sen får dit dem. Hinner ni då? Till? Ja, till deadline. Ja, det är inte vårt problem, det är Magnus problem.